Hej hej! Välkomna Kuba Troopa tillbaks här igen med ett nytt avsnitt och en ny serie. City Skylines släpptes idag nu när jag spelar in det här den 10 mars. Oh yeah! Så är det. Och jag har varit borta en stund ifrån YouTube-bandet, och det är för att jag har jobbat mer än heltid ett tag och inte kunnat lägga ner så mycket tid på att spela spel överhuvudtaget. Det ännu mindre lägga upp det på YouTube, redigera allt som hör till. Det är mycket jobb med det. Men nu är jag tillbaks och vi ska spela City Skylines, och vi ska göra det med råge. Jag kan bara nämna lite först. Spelet kommer med de här modsen. Man kan köra hard mode, men det är redan tillräckligt svårt som det. Man kan ha oändligt med pengar och man kan låsa upp alla byggnader som finns. Men, och det kommer med många banor eller kartor att spela på. Så, okej, vi ska börja en ny stad. Jag vill hoppa in i det här direkt. Jag kikade runt lite. Jag vet inte vad 78% är, kanske hela kartan, hur mycket som är vatten och land. Strunt samma. Lagoon Shore, why not? Stadens namn. Cube. Cuba. Cuba. Cubaville. Vi har redan haft en stad som heter Troopville. Nu är det dags för Cubaville. Vi vill ha, inte ha left-hand traffic, nej. Starta. Okej, jag är som sagt väldigt exalterad för det här. Och det kommer vara i princip den jag kommer lägga upp nu på ett bra tag. Mycket, mycket City Skylines. Hoppas det är okej med dig. Jag är superpeppad som sagt. Jag har aldrig spelat det förut. Helt nytt. Hello, let's start building by... building some roads, okej. Okay. Jag kan grunderna. Hur zoomar jag kameran? Scroll. Scrollwheelet. Okej, okay, så här från första anblick. Visst, det ser ut exakt som... pausa spelet. Ser ut exakt som SimCity 5. Eller SimCity som släpptes 2013. Men... vi kan köpa... 9 gånger ytan. Bara den grejen. Okej. Okay. Vi hoppar in direkt i det här nu. Jag har en väg, en motorväg som går inåt och en motorväg som lämnar staden. Nice. Vi hoppar in, bygger en väg. Och vi gör så här. Vi sätter en väg emellan här. Wow. Nice. Nu ska vi se. Det här är en trefilig väg. Vi fortsätter med en trefilig väg. Så de som kommer in i stan som har åkt fel kan vända direkt. Rör ut den här vägen. Dit. Och den vägen går inte exakt in. Så. Och det betyder att vi drar den åt det hållet. Det betyder att vägen kommer gå åt det hållet. Och det betyder att den här kommer gå häråt. Nice. Alright. Roads. Jag kommer lära mig roads medan vi spelar. Jag behöver inte ha en grej för det. Okej. Vi ska se här. Hur vill vi planera det här? Jag vill ha ett område... Jag vill ha det så här. Någonting... Oj. Så, ursäkta. Trevägig fil kommer in. Och vi kan ha... en halv så. Så.
nu ska jag försöka mig på att göra en rondell. Som jag förstått så ska man dra ut den. Vi tar en, två hack. Nej, såklart. Först måste vi välja curved rod. Så. Ett hack. Två hack. Sen ett hack. Två hack. Likadant igen. Ett hack. Två hack. Sen ett hack. Två hack. På så sätt blir det en perfekt cirkel. För att när jag sätter ut den här första är det bara en mätning så att säga. Och sen efter det så böjer jag vägen. En hack. Två hack. Ett. Två. Ett. Två. Perfekt. Så nu kan de komma in här. De kan välja att åka svänga ut direkt. Eller så kan de åka in i staden. Förhoppningsvis kommer inte här bli någon slags flaskhals. Men vi får se hur det blir. Hur det går med den grejen. Och vi har en enväg. Får bara köra åt höger här. Och därifrån så tänker jag att vi ska ha områden som går ut. Till exempel att vi har ett husområde som kanske är ligger här uppe och ett industriområde här nere. Så om vi börjar med att bygga ett husområde, då vill jag ha en väg som går. Vi testar den här freeform road. Så vi går ut här. Sådär. Så man åker in här och man åker ut där. Men vi vill ha lite genvägar för dem. Så att de kan ta en väg där till exempel. Vi testar och ser hur det går. Det här allting som jag kommer göra är experiment. Så skriv helst inte jättearga kommentarer. Okej. Fylla i. Det finns olika sätt att fylla i zonerna. Vi har hus, affärer och industrier som vanligt. Vi kan sätta lite affärer på den här sidan. Typ så. Och resten. Hus. Boom. Så. Okej, vi anpausar spelet. Antar att de kommer i hastighet. Ekonomiplaneraren anlagt. Okej, här kan vi ändra skatter och budgetar. Här, nu börjar folk flytta in. Sweet. Och då kommer de börja klaga såklart på att de inte har någon el. Då vill vi bygga en wind turbine. Då är det nog de här mörka områdena som man får mer. Ni ser production 6 megawatt. Här borta 8 megawatt. Och den här röda cirkeln är då ljudförorening. För de här kommer låta en hel del. Nu ska vi se om vi har någon 8 megawatt här borta. Där. Upp längs kanten kanske. Så. Så där. Kommer de få el här strax. Och då säger de vatten, ge oss vatten. Och det ska de såklart få. De ska få. Vi kan pumpa upp vatten. Vart leder den här? Pausa lite. Jag ska kolla vart den här ån leder. Ska vi göra det här till en skit. Åh, det jag tror vi gör det. Pumpa in vatten.
gör vi här uppifrån. Där. Och vi kommer pumpa ut vatten här. Som ni ser så flyter vattnet åt det här hållet, vilket gör att vi vill ha pumpa ut våra skit härifrån så att det flyter neråt och pumpa upp fräscht vatten här uppe. Hade det varit tvärtom så hade alla druckit skitvatten, bajsvatten, poopy water, vilket vi inte vill. Vi connectar ihop de här. Så, och man lägger två linjer åt samma gång. Och vi planerar ut här. Så lite som SimCity 4 fungerade. Och de behöver såklart el, båda två. Så då ska de få det. Så. Och så. Nice. Okej. Anpausar spelet igen. Och då ser vi vad som händer. Här uppe har vi Twitter-fågeln. Här ser vi vad våra invånare twittrar om. Freshwater, Mayor Rocks. All right. Kooby the Troopy. Oh yeah. Och vi kan gå in och kika lite. Ser ut. Till exempel hos familjen Briar Rose. Nice. Och vi ser att de vill ha jobb. De har ett stort demand på industrier. Vi pausar spelet igen. Och vi kommer bygga en ett industriområde här. Nu är det jättedumt att de kommer att behöva åka runt alla våra industribilar, men vi får leva med det. Finns det ingen snabb command på den här? Bulldozer. Jag kollar upp den. Så, och ut. Här. Kanske dumt. Jag borde byggt åt andra hållet. Jaja, allting som jag gör som sagt kommer vara test. Jag har aldrig spelat det förut, så att boohoo ifall jag bygger fel. Allting jag kan göra kommer jag kunna rensa bort sen. Bygga om. Göra om allt. Så där. Och industri. Massor med industri. Vi sätter ut typ så där mycket till att börja med. Så. Unpause it. Och då kommer vi se den här baren sjunker. Vi går fortfarande just nu minus 500 i månaden. Vilket inte är bra. Kubaville. Wow. Jag är extremt exalterad för att spela det här. Jag har väntat på det väldigt länge. All right. De behöver vatten såklart. Det ska de få. Så. Nu har de både vatten och liknande. Här ser vi så att säga, statistiken på det. De har finns gott med vatten i staden just nu. Som nu bara en liten pyttestad på 181 invånare. Vi flyttar in 4-8 invånare hela tiden. Vilket är bra. Vi kan... Nej, det finns tillräckligt med zoner att zona ut. Det är bara att vänta på att folk flyttar in. Vi speedar upp det till 3. Medan jag svarar på ett sms får ni beundra själva kartan här så länge. Vad som händer. Ska vi se.
Så, nu har jag svarat på mitt sms. Hoppas det var okej. Hoppas du inte blev jättearg för att jag tog mig tid att skriva två bokstäver, tre ord i ett sms. All right. Nu börjar industribilarna komma. Dra ner det på speed 2. En oil truck. Importing oil till Box Factory. Vart ligger Box Factory? Här ligger Box Factory. Den fick en liten blå plupp på sig. Vi kan se hur den här lastbilen åker in. Levererar. Lastar av. Och åker vidare. Very nice. Så där. Vad är nästa grej att göra? Vi behöver kanske fixa... Nej, det är ingenting mer att göra. Det är bara att vänta på att folk flyttar in. Och vi ser att direkt vi behöver en till sån här. Den är nere på gul och har en elektricitet. Och vi pluppar ut en... Here? No? No, yes, no. Att ta city limits. Där. Så ni ser, sura ansikten betyder att de inte gillar att de har en stort vindkraftverk bredvid sig. Men, som tur är, så bryr jag mig inte. Okej, vi har börjat göra cash. 400 cash dollars, riksdollars pengar där. Oh yeah! Äntligen är vi in the greens again. Och det finns ett litet demand på hus. Dock har vi områden här som inte det händer så mycket på. Vi kan göra så här. Få vissa... Oj. Blev sura där för att vi bulldozade deras hus. Tough break. Ah, Little Hamlet. Vi fick 400 invånare. Vi har låst upp skatter, lån och garbage, healthcare, education. Vad jag har förstått så måste man ploppa ner vissa av de här grejerna, services direkt och inte vänta. Så nu kommer de börja klaga på att det är så mycket sopor. Vi behöver bygga ett sopstation, sopberg. De har el här, den här är... Vi kan kolla på elkartan. Yes, den här är överflödig. Den är inte överflödig. Okej. Sopor. Förorena såklart staden. Sitt område. Så vi vill bygga den. Här borta någonstans. Där soporna kan... flöda fritt. Jobba ut så här. Så där. Och en landfill. Längst ner på gatan. Nice. Och då kan vi börja se här kanske snart. Kommer en truck. Som. Jag följer den. Oj, nej. Jag vill inte döpa om den trucken. Men jag vill följa den. Så. Den kommer bara glida runt. Plocka upp automatisk sopor överallt. Very nice, very nice. Och ja. Vi har fått upp en grunderna för en välfungerande stad. Cooperville. Och det börjar bli dags för att sätta punkt för dagen. Vi är snart uppe i 20 minuter i den här videon bara. Så vi återkommer strax, troligtvis ganska omgående. Ha det bra, adjöken.